Shalom kära vänner, så hälsar jag dig välkommen till ett nytt program med nyheter från Israel och den judiska världen. Ett av mina senaste program gjorde jag ju efter mitt besök i den judiska synagogan i Manila på Filippinerna, där jag hade glädjen att ha ett intressant samtal med rabbinen där nere. Glädjas åt över den församlingen som träffas där varje vecka för att fira olika judiska högtider och gudstjänster. Nu har jag varit hemma 2 dygn ungefär, och när du hör det här programmet så har jag redan rest ner till resan som heter I Mose fotspår, och kanske är jag i Egypten eller Sinai när du lyssnar på det här programmet. Men är hemma igen om några veckor. Men lite nyheter från Israel i mellantiden att lyssna på. Vi känner ju alla till de här döda havsrullarna som man hittade omkring 1948 när staten Israel grundades. Så gjorde man ju den här fantastiska upptäckten i grottorna nere vid Qumran, där man alltså hittade gamla rullar, textrullar från ungefär Jesu tid kan vi säga. Man hittade bland annat Jesaja-boken i den närmaste intakt. Man hittade ju den ena lerkrukan efter den andra med kompletta rullar, eller nästan kompletta rullar i krukorna. Man hade tydligen gömt de här rullarna och i krukorna och in i berg och grott. Och det var berättas om hur en ung arabisk fåraherde, en pojke, gick där och så roade han sig med att kasta in stenar i grottöppningarna uppe på efter bergväggen, och plötsligt så klingade det lite märkligt, så han klättrade upp och hittade då de här krukorna med textrullar i. Och döda havsrullarna har ju sen varit kanske den absolut värdefullaste klenoden som staten Israel har i sitt förvar. Och samtidigt gav ju det en kontroll så att säga över hur Bibeln har översatts då i 2000 år. Och det visade ju sig att översättningarna har inte förändrat bibeltexten, utan de texter man hittade, de är i stort sett identiska med hur vår bibel ser ut idag. Och nu lägger man ut döda havsrullarna på nätet. Det är världens äldsta bibliska handskrift som så att säga goes digital. Det blir möjligt för alla att läsa de 30 000 fragmenten och också att söka i de här fragmenten. Det är Israels arkeologiska myndighet, alltså motsvarigheten till Svenska riksantikvarieämbetet, som har fotograferat hela sin samling med döda havsrullar med en alldeles ny och modern teknik. Och nu lägger man ut alla de här bilderna på nätet, och det blir möjligt för forskare och andra intresserade att sitta och surfa i det här, och det kostar ingenting. Alla ska nu kunna se bilderna och läsa dokumenten på originalspråken, dels hebreiska eller grekiska eller i arameiska. Men det finns också tillgång till en engelsk översättning som man kan leta i. Ja, det här är faktiskt en milstolpe, berättar man, en förbindelse mellan det förflutna och framtiden för att bevara denna unika arvedel till kommande generationer. Och det säger Shuka Dorfman som är chef för den arkeologiska myndigheten. De första fragmenten av de 2000 år gamla rullarna hittades 1947, som jag berättade om tidigare. Och sen har det gjorts andra intressanta fynd i andra grottor i området här. Och de visas i en specialkonstruerad byggnad i Israelmuseet i Jerusalem. Du kanske har sett den här locket till museet, ser ut som ett lock till en sån här urna, och bredvid då den stora svarta väggen där. Projektet görs i samarbete med Googles dotterbolag i Israel, alltså sökmotorn Googles.
och med hjälp av den nya teknologin framtagen av amerikanska rymdprogrammet NASA så framträder nu ord och bokstäver som har bleknat bort genom årtusendena, och det här kan alltsammans ge helt nya inblickar i livet ifrån den tiden, alltså omkring Jesu tid. Åter till den här smugglingen i tunnlarna mellan Egypten och Gaza. Sen Israel nu har lättat på blockaden mellan Israel och Gaza, så man släpper in alltså betydligt mycket mera varor nu och en annan bredd på artiklar som tillåts att komma in. Så har smugglingen därmed minskat i tunnlarna, eftersom det mesta nu kommer in på laglig väg genom de israeliska tullstationerna. Och det som har hänt nu är att smuggelvägen har vänts istället. Så att nu smugglar man från Gaza till Egypten, och det man smugglar då, det är sånt som är värdefullt som man har kommit över in i Gazaremsan. Det kan vara metaller, det kan vara metallskrot, allt möjligt i den riktningen som man då smugglar in i Egypten, och där kan man få bra betalt för grejerna. Man smugglar till och med israeliska varor som Israel alltså har levererat till Gazaremsan, de smugglar man nu och kan sälja i Egypten till väldigt bra priser, och framförallt lägre priser och dessutom högre kvalitet. Och för Hamas då till exempel, så har lättnaden i den israeliska blockaden och den kraftigt minskade smugglingen från Egypten inneburit att intäkterna har minskat dramatiskt, eftersom man tidigare har fått stora intäkter av en inofficiell skatt på de insmugglade varorna. Men nu går ju varorna så att säga andra vägen, och därmed har också Hamas förlorat en hel del av sina inkomster. Som mest var det ju närmare 2000 tunnlar som var igång. Och idag säger man att de flesta av dem är stängda, de lönas inte längre. Och ett 15-20-tal tunnlar används idag för att smuggla saker från Gaza till Egypten. Och man beräknar att de har ungefär en 12-15 anställda i tunnlarna som ser till att det kommer igenom allting. Och det man smugglar då, det är aluminium, det är koppar och metallskrot. Det är ägg, hönsägg, det är ankor och det är hönor också som man smugglar igenom. Och det här har också påverkat kinesiska produkter som kommer in via Israel. De kommer in i Gaza, och det har gjort nu att de konkurrerar ju med det som produceras i Gaza. Man får alltså konkurrens utav kinesisk. Höll på att säga, idag är väl nästan allting kinesiskt, även som vi köper här hemma i Malmö. Men det får underliga effekter. Du ser vad som händer i politiken runt om i världen på det här viset. Sen har man en debatt nu i Israel. Partiet som leds av utrikesminister Avigdor Lieberman har krävt en del väldigt dramatiska krav som man har rest för att tvinga sådana som inte är judar att svära någon slags trohetsed mot den judiska staten. Och det här menar man på, det kan jag förstå, det griper in alldeles för djupt i människors frihet. Efter en häftig debatt så har regeringen beslutat att anamma partiets förslag om en ny lojalitetsed. Därmed måste nya invandrare, efter det att parlamentet knäset har godkänt lagen, vilket de inte har gjort ännu, men blir det så ska de tvingas svära trohet som Israel, och då gäller det att det är en judisk och en demokratisk stat. Enligt den tidigare formuleringen så gällde lojaliteten bara staten Israel, och så var det ingen mer definition.
Staten Israel är det judiska folkets nationalstat och en demokratisk stat i vilken alla dess medborgare, judar och icke-judar, har lika rättigheter. Den som vill ansluta sig till oss måste erkänna oss, sa premiärminister Netanyahu efter regeringens senaste möte i den här frågan. Endast icke-judiska invandrare behöver avlägga eden. Judar blir automatiskt medborgare genom den så kallade lagen om återvändande. Och eftersom det nästan uteslutande är judar som vill bli medborgare i Israel, så berör den nya eden i realiteten bara ett mindre antal palestinier. Främst gäller det kvinnor från Västbanken som gifter sig med israeliska araber, alltså med palestinier som har israeliskt medborgarskap. Men som sagt, det är väldigt starka protester för att försöka förhindra att den här lagen tränger igenom. Vi får väl se hur det är. Man vill ha en solidaritet med de som bor i Israel, att man solidariserar sig med den judiska staten. Och så åter till Malmö då, som är en ständigt återkommande problemkälla vad det gäller judar. Judiska församlingen har haft ett familjeläger nere i sin kursgård i Höllviken i Vellinge här söder om Malmö. Och ett gäng 14-åringar trakasserade familjer från den judiska församlingen i Malmö med äggkastning och antisemitiska glåpord under det här läget. Det upplevdes väldigt obehagligt, säger församlingens ordförande. När familjer från den judiska församlingen samlades till ett helgläger så blev det inte alls den trevliga helg som man hade planerat. Både under fredagskvällen och lördagen stördes de av ett tonårsgäng som förstörde staket, kastade ägg på fönstren och ropade Heil Hitler och judesvin. Vellinge kommuns polischef Kenneth Abrahamsson, han berättar att en förundersökning har inletts mot ett tiotal 14-åringar och anklagelserna gäller skadegörelse och hets mot folkgrupp. Och man har också samlat föräldrar och elever i Ljungenskolan, rektor och lärare, samtliga åttonde klassar med alla föräldrar har varit där. En del av lägerdeltagarna var också där. Och vi ska förklara tydligt att det här är oacceptabelt, säger polischefen i Vellinge. Så man hoppas, genom att blanda in föräldrarna i det här, så hoppas man att man ska, så att säga, få folk att inse vad deras barn egentligen håller på med för någonting. Så har ju Ahmadinejad, Irans president, varit där nere i gränszonen mellan Libanon och Israel. Han var alltså provocerande långt fram och han kallar bland annat Libanon och Hezbollahs företrädare där nere. Och i det här ordkriget han kallar platsen för det motståndets nav. Och man är ju väldigt orolig i Israel för att det som pågår där uppe i Hezbollah i Libanon, då, södra Libanon, och där även finns FN-trupper men som är helt bundna till att kunna göra någonting, så är man väldigt oroliga för vad det här kan bli utav det här. Och det var ju naturligtvis oerhört provocerande för Israel att se Irans president då stå vid gränsstaketet i princip och titta rakt in i Israel. Och ha en iransk flagga hade man också uppmonterad på olika sätt. Jag förstår att det är oerhört provocerande. Och så finns det, nu går vi till fotboll då, det finns ju en engelsk fotbollsklubb som heter Tottenham Hotspurs. Och det har gått väldigt bra för den här fotbollsklubben och den har alltså judiska anor och judisk bakgrund, kan vi säga. Där finns en Yid Army, alltså en judisk armé, det är deras fanklubb där nere som arbetar. Och när man nu var spelad i Italien så fick man inte ha de judiska flaggorna med sig med Davidsstjärnan eller någonting sånt, utan den italienska polisen krävde att nej, något sånt här får det inte vara.
Men det har jag kommer inte ihåg nu hur mycket resultatet blev, men det blev väl ett hyfsat bra resultat i varje fall för något utav lagen. Så att Tottenham Hotspurs är en intressant judisk dominerad fotbollsklubb i England. Ja, det var nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag, på återseende och fridlig hitra åt Shalom.